Ja, hallå. Detta är Robert Aschberg. Se till att något skit händer någon gång så det blir bättre. Jag orkar inte hålla på och knulla med de här jävla grejerna som inte funkar. Bortskämde mångmiljonären Robert Aschberg har kunnat bete sig hur illa som helst utan konsekvenser. Han har kunnat köpa barnporr, köra rattfull, smuggla knark och skriva ut bluffcheckar på en halv miljard kronor utan att bli straffad. Fascista, alerta, alerta, antifascista, alerta, alerta. Ett ben i våldsamma extremvänstern, ett annat i etablissemangsöverklassen samt ett tredje ben som fruktad hembesöksjournalist har ingen vågat granska den kaxige kommunisten Robert Aschberg. Mao har mördat 60 miljoner människor. Vad är din kommentar till att du har hyllat en massmördare? Jag kommenterar det när du och jag träffas. Robert Aschberg och trolljägarna gick utan förvarning hem till den av staten censurerade medborgarjournalisten Fabian Fjelling och trakasserade hans 11-åriga barn. Feministinspektionen ringde då tillbaka till Robert Aschberg. Samtalen blev en otrolig succé. Folkets reaktioner var överväldigande. Aschberg, han är ju inte seriös för 5 öre. Tipsen om Robert Aschbergs förflutna rasade in. Feministinspektionen har fått den tidigare så störske Robert Aschberg att sluta svara i telefon. Välkommen till Aftonbladet växel. Ja, hejsan. Robert Aschberg söker jag. Han finns inte tillgänglig på telefon. Okej, när kan man ringa tillbaka då? Så det är i sådana fall e-mail. Den är såklart. Den går till Tore Ferdinand Pettersson, blev känd som Solvallakungen. Han gjorde bedrägerier och spelade upp pengarna på hästar. Han lurade omgivningen till snabba investeringar med löften om stor avkastning. Han var skyldig folk mycket pengar och påstås ha tagit självmord 2004. Allt på bytning. Ja, hejsan. Jag söker Joakim. Det var jag. Feministinspektionen får kontakt med Joakim på biluthyrningsfirman Frank Jansson. Han är en av alla de som blev lurad av Solvallakungen. Han lånade av oss 600 000 också. Med borgen, med check från Aschberg. Problemet var bara att checkarna saknade täckning. Tack vare att ingen journalist gjort sitt jobb och avslöjat Robert Aschbergs skumraskaffärer har vanligt folk, alltså felaktigt, haft ett mycket stort förtroende för honom. Men för han har ju bara visat oss, och då har vi gått och trott att det här är ju schysst. Om Aschberg skriver ut en check på 5 miljoner så kan vi liksom vänta på pengar. För då är det någonting stort på gång. Så får vi, vill lova att vi skulle få 100 000 mer än vad vi lånade ut. Så vet. Men så var den undertecknad? Ja, ja. Allting såg ju helt schysst ut liksom. Robert Aschberg skrev totalt sett ut bluffcheckar på nära ofattbara 500 miljoner kronor som sedan Solvallakungen kunde lura folk med. Så det, när Aschberg, det är tack vare honom som jag tror att folk lånade. Han gick och viftade med de där checkarna och var bäst med Aschberg. Han hade så mycket pengar som helst. Man kunde inte få loss dem just nu. Och därför kunde, tror jag, folk lånade ut pengar, för de trodde att det var seriöst med en sån person som Aschberg var inblandad och hade liksom skrivit ut checkar till honom på 5 miljoner. Då, det är 15 år sedan, det är ju motsvarande 6-7 miljoner då. Mot slutet av Tore Solvallakungen Petterssons levnad betalade han med enorma checkar från Robert Aschberg. Dessa checkar gav Solvallakungen möjlighet att betala igen sina skulder till folk han lurat samt få nya lån. Så jag har ju checkar här för 15 miljoner som han har skrivit ut. Feministinspektionen får tag i pensionerade tandläkaren och fastighetsaffärsmannen Anders Garpe. Han är en av alla de som fallit offer för Robert Aschbergs falska checkar. Jag säger till dig en sak. Robert Aschberg, han är stor. Den personen, Robert Aschberg, han är stor kriminell. Ännu ett offer heter Alexander Iganius.
Även han har blivit blåst av Aschbergs checkar utan täckning. Han påstår att Robert Aschberg är kriminell. Trots att det gått nästan 15 år sedan är han fortfarande så arg att man har svårt att höra vad han säger. Vad sa du för någonting? Du har checkarna fortfarande. Jag har fortfarande, mycket väl, jag har fortfarande täckare på över 5,5 miljoner kronor. Varför dömdes då inte Robert Aschberg för brott mot checklagen? Den pensionerade tandläkaren och fastighetsmannen Anders Garpe var först med att dra Robert Aschberg inför rätta. Hur slutade det? Ja, det slutade ju med att de sitter och säger att nej, men det är vad det står i lagen, att man är skyldig att... Det står i den här paragraf 2 i checklagen att skriver man ut en check så är man betalningsansvarig, men det tyckte inte rätten. Min advokatbyrå var mycket förvånad över hur det gick. Vi gick upp i hovrätten till och med. Hur kunde de lägga ett sånt omslut då? För det är väl... Det frågade vi oss också, så vi begärde överprövning i högsta domstolen, men det avslog. Checklagen är glasklar. Skriver man ut checkar är man också betalningsskyldig. Hur lyckades då Robert Aschberg skriva ut checkar för 15 miljoner till tandläkaren Anders Garpe utan att bli dömd? Ja, det får man nog fråga. Då får man nog fråga de rättsvårdande myndigheterna. Jag förlorade 6 miljoner kronor i det här ärendet. Så. Men står inte det med hur Aschberg kan undkomma det som vi alla andra skulle åka dit på att skriva ut checkar? Ja, hur du. Han säger att det där var bara checkar för galleriet som det står i domen. Men det får man inte heller skriva ut. Nej. Du har helt rätt. Men jag konstaterar att det var den försvarslinje som de hade. Att det här var inte alls meningen, att det här skulle bara vara, ja, det skulle vara för, som det heter, för galleriet. Feministinspektionen begär ut domen och kan konstatera att tandläkaren talar sanning. Robert Aschberg kom alltså undan med att checkarna bara var ett spel för galleriet. Efter detta har ingen vågat dra Aschberg till domstol igen. Ingen journalist har heller vågat granska Robert Aschbergs besynnerliga förehavanden. Det verkar fällt avgörandet i rätten. Tandläkaren Anders Garpe konstaterar slutligen. Hade det här varit någon annan person utan den profilen som han har. Mm. Så det är ju, jag menar, det är inte något otroligt att det hade blivit ett annat utslag. Nej. Mm. Det är väl mycket möjligt. Men nu hade jag Aschberg som den som hade skrivit ut checkarna. Tore Pettersson var död och kunde inte vittna. När rättegången med tandläkaren Anders Garpe är över intervjuas Robert Aschberg av Aftonbladet, som han själv är skribent på. Journalistkamraten Andreas Harn gör en intervju som låter så här. Solvallakungen skulle ha checkarna till något annat än att använda som säkerhet, frågar Andreas Harn. De skulle visas upp i något sammanhang, säger Aschberg. Vad då? Frågar Andreas Harne. Det vill jag inte gå in på, svarar Aschberg. Men är det lagligt att göra så? Frågar Andreas Harne. Det är inte olagligt. Eller var inte det förr? På den tiden, säger Aschberg. Inga fler frågor från Robert Aschbergs okritiske journalistkamrat Andreas Harne. Feministinspektionen sysslar med seriös journalistik. Därför börjar vi, i motsats till gammelmedia, att gräva i Robert Aschbergs egendomliga verksamheter. Vi försöker först få svar från den journalisten som inte ställde några kritiska frågor till Robert Aschberg. Andreas Harne går dock inte längre att få tag på. Han blev nämligen strax efter kompisintervjun med Robert Aschberg gripen och dömd för synnerligen rått och hänsynslöst barnpornografibrott. Med hjälp av det demokratiska forumet Flashback börjar nu den ena smutsiga historien värre än den andra rullas upp. Ja. Ja, jag hade en fråga till där. 1993 efter Huddingehärvan så beställde du ut barnpornografi.
Och så fick du inte det, då överklagade du och sen fick du ut kopior av barnpornografi. Vad använde du det till? Du, det har inte du med att göra. Aschberg betalade 500 kronor styck, men vill alltså inte berätta vem han har gett barnporrfilmerna till, som han lyckades kvittera ut via en lucka i lagen. Man kan konstatera att utöver barnporrdömde journalistkamraten Andreas Harne har många andra av Robert Aschbergs nära vänner en perverterad sexualhistoria. Robert Aschberg berättar här om sina vänner i en podd med den kände sexmissbrukaren Gert Fylking. Program med Billy Butt också när cyklar omkring. Ja, det var några år senare. På sommarprogram. Så man tog så jävla mycket hänsyn till den här fokusgruppen. Nej, det kan de ju inte ha gjort eftersom Billy försvann och du fick... Nej, han försvann inte. Jag talade med honom någon gång då och då fortfarande. Ja, men du fick... Billy Butt blev på 90-talet känd som den så kallade nöjesprofilen som sexuellt utnyttjade unga flickor som ville bli sångstjärnor. Även den gruppvåldtäktsinblandade Stig Larsson på Expo, kvinnomisshandlaren Hynek Pallas på DN samt den av MeToo avslöjade sadistiske kvinnohataren Alex Bengtsson på det av George Soros finansierade tillsammanskapet har tillhört och tillhör Robert Aschbergs närmaste krets. Denna diskussion om djursex sändes ut i Radio 1 och visar Robert Aschbergs rätta jag. Fan, det är ju faktiskt ett övergrepp. Det är ju, nej, det är ju ett lurad... Hur kan det vara ett övergrepp mot en hund där den får något... Hundar tycker väldigt mycket om leverpastej. Ja, men varför ska man lägga det på sin penis? Om du lägger det i handen. Håll det i handen för fan. Ja, men det är ju... Lägg det på en skål. Det är ju win-win situation. Hunden får god leverpastej. Alltså, det här är skitäckligt. Vänta, Shabbe, på riktigt. Vad är det för skillnad? Om man lägger det på pitten eller om man håller i handen. Ur hundens märker ju ingen skillnad. Nej, men det är ju något fel på den människan. Ja, men vad har det med hunden drabbats av det? Nej, men det handlar inte om hunden. Det handlar om att det är fel av människan som kan tänka vad är det för fel? Nu är du... och vet vad som är rätt och fel och göra en sån grej. Eller så är du moralist. Inga problem att ha sex med ett djur, enligt Robert Aschberg. Att däremot kritisera till exempel Sveriges regering i affektiva ordalag är däremot ett jätteproblem för denna perversa och maktgalna människa. Ingenting händer med den här skiten. Ingenting händer! Ingen har som Robert Aschberg med rätt kontakter och en kaxig översittarattityd lyckats komma undan med det ena övertrampet värre än det andra, utan kritik. Här får han ett vansinnigt brott i radio på grund av en liten telefon som råkat få ett tillfälligt avbrott. Inför lyssnarna sitter han och skriker åt sin egen radiostation. Se till att något skit händer någon gång så det blir bättre. Jag orkar inte hålla på och knulla med de här jävla grejerna som inte funkar. Robert Aschberg föddes i princip med guldsked i mun på Kungsholmen och växte sedan upp i en ärvd lyxvilla i överklassiga Äppelviken. Som barnbarn till Lenins och senare Stalins bankir, Olof den röde bankiren Aschberg, utvecklade han tidigt förmågan att utföra kriminella handlingar utan konsekvens. Här är ett exempel som Aschberg nästan med triumferande röst berättar för Sveriges Radios Martin Wiklin i en intervju från 2019. Alltså det var ju blodvit ibland. Alltså vi slogs ju fram till jag var... De äldre, yngre bröderna jag har, så att säga, det är 2 och 4 år emellan. Fram till jag var 15 kunde jag ta dem båda. Men sen gick det inte längre. Men vi slogs ju alltså med redskap och sånt där. Varför gjorde ni det? Varför gör ja, vi var väl arga på varandra. Naturligtvis hade sociala myndigheter i normalfallet blivit inkopplade i ett sånt här fall. Under denna perioden omhändertogs mängder av barn för långt mindre saker. Robert vande sig dock tidigt vid att den krets av ekonomisk överhöghet som han via sin hälande, blodsbesudlande bankirfarfar Olof kommit att ingå i kan bete sig hur som helst
utan att det får några konsekvenser. Jag minns att han som är 4 år yngre, då hade vi tidigare, vi gick upp 4 på morgonen alltid i föräldrarnas och grannarnas fasa, och sen så ryckte vi ut spjällorna i yngsta broderns säng och hällde ut potta och rullade honom i pisset och sånt där, och vi rev ner tapeter. Och... Sådana här upptåg dög dock inte i dåtidens militärtjänst, där han upprepat fick sitta i fängelse. Där passade det sig inte att sparka i sönder löjtnantens cykel på natten. Aschberg hade dock utöver sin förmodade diagnos även plussat på ett förfärande missbruk redan i gymnasieåren. I sexmissbrukaren Gert Fylkings podd förklarar han stolt att han tidigt sysslade med brottslig verksamhet, naturligtvis utan att åka fast. Och skolan kallades jag för Arselberg. Ja, det kan jag förstå. Ja, det låg ju nära till hans. Det låg ju väldigt nära. Ordlek med namnet. I gymnasiet så hade det där då förfinats och blev Harsberg, och det berodde på att jag hade för vana att röka en hel del av den varan på den tiden. Harsch. Ja, det är starka grejer det. I ungdomen började även Robert Aschberg gå i farfar Olofs fotspår och blev kommunist. Olof Aschberg hade ju smält ner allt Lenins stulna guld, stämplat om det och på det sättet finansierat den blodiga ryska revolutionen och Stalins maktövertagande, som ledde till historiens största folkmord samt andra världskriget. Det var ju hemskt nog dessa fruktansvärda brott mot mänskligheten som gjorde att Robert fick tillgång till överklassens privilegier. Det är 70-tal. Och du går med i FNL-gruppen i Bromma. Ja, ja. Och blir sen aktiv maoist, ja, i Sveriges kommunistiska parti. Ja, så småningom. Mao Zedong har vid denna tidpunkt just avslutat folkmordet på 60 miljoner människor. Inga problem för Robert, som leder ett kommunistiskt bokförlag, Gnistan, och som skriver för extremisttidningen Flamman. Så småningom upptäcker superkapitalisten Jan Stenbeck Robert Aschbergs mobbartalang, där han med support av Socialdemokraterna ger sig på en oskyldig Christer Pettersson med den här typen av insinuanta och vanartiga frågor. Är du verkligen oskyldig till mordet på Olof Palme? Du, vem tror du kan ha haft motiv att mörda Palme? Du verkar lite uppjagad. Är du påtänd eller packad nu? Du vek ut din härtidning för ett tag sedan. Varför vits med att visa kuken där? Hur många människor har du dödat? Svara ärligt. Hur många brott har du begått sedan du släpptes? Du, Christer, varför skaffar du inte ett hederligt jobb? Vad ska samhället göra åt återfallsförbrytare som du är? Jag är inte återfallsförbrytare. När Robert Aschbergs så kallade trolljägare går hem till medborgarjournalisten Fabian Fjellings barn bestämmer vi oss för att ställa samma typ av frågor till Aschberg. Nu hamnar plötsligt Robert Aschberg själv under lupp. Då är han inte lika kaxig längre. Plötsligt är han timid och vill inte svara på frågor, utan vill bara veta vem Johan Andersson är. Då får jag bara fråga dig. Vem tror du kan ha haft motiv att mörda Tore Ferdinand Pettersson? Hur många brott har du begått? Lagade du och sen fick du ut kopior av barnpornografi. Vad använder du det till? Du, det har inte du med att göra. Att du runkar till det? Jag vet inte hur du gör om du kommer över sånt material. Nej, det har jag inte gjort, men det har du gjort. Jo, och du har varit skyldig. Nej, har du använt din journalistisk verksamhet? Du, Johan. Ja? Det är så här att eftersom du gör mig på frågan istället. Namn, så svarar jag inte på frågor. Aha, det räcker det. Hej då. Under 90-talet slår han sig ihop med den genomkriminelle AFA-kommunisten Tobias Hübinette, som vid denna tidpunkt redan lyckats skaffa sig ett gediget brottsregister. Tillsammans med trotskistkommunisten och gruppvåldtäktsinblandade Stig Larsson startar man den vänsterextrema underrättelsetjänsten Expo. Josef Stalin, där har kallats för kamrat kartotek på grund av hans förmåga att kartlägga och skriva dödslistor på sina politiska motståndare.
Det var massmördaren Stalin som inspirerade Stig Larsson, Tobias Hübinette och Robert Aschberg att skriva listor på sverigevänliga personer. Därav den återkommande frågan från Robert Aschberg till Johan Andersson. Jag träffade jag på kameran, men jag skulle vilja se ditt ID-kort också. Om det är flera som har försökt ropa rätt på vad du heter egentligen. Mm. Inte lyckats. Ja, du kan få de svaren om vi träffas. Vill du ställa upp på en intervju under ditt rätta namn? När kan vi göra intervju med dig under ditt riktiga namn? När? Ja, under ditt riktiga namn? Ja, jag vill se ditt ID-kort. Lyssna nu vad jag säger. Ställer du upp på intervju, ja eller nej, under ditt riktiga namn? Eller vill du gömma dig bakom en syn när vi träffas? Jag har sett dina identitetshandlingar i bandade med tv-kamera och jag har sett dina ID-handlingar. Okej. Okay. Var finns du nu så jag kan komma till dig? När kan du visa ID-handlingar? Det är villkor. Du ställer upp med ID-handlingar på... Jag vill ju att du ska stå för det som ni gör. Robert Aschberg tyckte dock inte att Expo var tillräckligt extrema eftersom de mer och mer började putsa sin fasad och ville bli rumsrena. Därför var han med och startade det vänsterextremistiska researchgruppen, tidigare AFA Dokumentations officiella bolag Piscatus. Min vän Martin Fredriksson, som du har företag ihop med Piscatus bland annat, han säger att våld är så jävla roligt. Alltså, han sagt det. Vad har du för... Han har tipsida för bomber. Tala med honom om han har erkänt en mordbrand i Linköping. Du får tala med honom om de där sakerna. Ja, det är inget jag känner till. Ja, men vänta lite. Har du hans telefonnummer då? Det är klart jag har. Jag får det till dig. Jaha, men han står tydligen inte för... Nej. Nej, okay, du som är medborgarjournalist får ta reda på lite saker själv. Ja, men vänta lite nu. Du tycker att jag inte står för vad jag... säga, gör, men med mitt namn och så här. Men han har ju hemlig identitet, hemlig adress. Hur får jag ta på honom då? Det hörde jag inte vad du sa. Jag är i tunnelbanan här. Vad sa du? Ja. Han har ju hemlig identitet. Han har hemlig adress. Men varför talar du med mig om honom? Ja, men ni delar ju företag. Robert vill inte svara på frågor när han är i underläge. När han är i överläge och i egenskap av så kallad gästprofessor ska presentera Martin Fredriksson på ett föredrag för studenter på Journalisthögskolan i Göteborg, låter det så här kaxigt överslätande. Martin har också tillhört, om ni söker honom så kommer ni hitta en rätt många högerextrema sidor där han då klassificeras som att tillhöra våldsvänstern. Det gör han inte numera. Han är dömd en gång för misshandel, det var Nasse som bråkade med honom och Nasse fick stryk. Övriga kompanjoner till Aschberg är våldsamma afaiten Mattias Våg. På en dramatisk film från YouTube står Mattias Våg, leker kamrat kartotek och uppviglar våldsamma tyska afaiter att misshandla en oskyldig medborgarjournalist. Ow! Sorry. Fucking Nazi Schweine! Hold up! I'm sorry, I didn't mean to do anything. I'm sorry. Yeah, fuck you! I'm sorry. Mattias Våg har skrutit om att researchgruppen är Sveriges Stasi. En annan av Aschbergs kompanjoner är den dömda brottslingen Carl Tullgren. Han har misshandlat en taxichaufför som vill ha betalt samt bitit och spottat på en kvinnlig polis. Ännu en organisation som sammanlänkar Robert Aschberg, Piscatus och researchgruppen är den ekonomiska föreningen Sepucco Media. Sepucco Medias ledare är Ayman Osman. Sepucco Medias ledare beskylls för att kränka kvinnor med sexuella påhopp. Han säger att en bra polis är en död polis. Han säger att svenska folket är ett skitfolk samt att Sverige är ett citat rövhål, slutcitat. Detta är alltså bara ett axplock av Robert Aschbergs närmsta medarbetare. Mm.
Aschberg och hans kommunistiska själsfränder drömmer fortfarande om att mörda folk. Dock har man insett att Stalin och Maos massmord skapade dålig publicitet. Så istället försöker man kränka människors värdighet till personen blir totalt isolerad och förhoppningsvis till slut har självmord. Därav namnet seppuku, som betyder självmord på finska. Du hade ju en serie som heter Svensk Mafia tidigare. Där ni lurade en 21-årig man med svår ADHD och begåvningshandikapp att ställa upp på en intervju med namn och bild. Ja, jag har inte haft någon sån. Men du, lyssna nu. Sen begick han självmord. Sen begick han självmord. Trots att familjen vädjade om att ni skulle inte lägga ut hans namn och bild. Okej, okay. Vill du lyssna på mig ett tag så ska du få men jag kan ställa färdig frågan där. Vad är din kommentar till att att du håller på med saker som gör att folk begår självmord? Men den ska du få nu. Ett, jag var inte inblandad annat än att jag talade med modern till den här killen och förklarade att det var TV4s ansvar. Jag hade inte en millimeter med produktionen att göra annat än att det gjordes på samma produktionsbolag där jag jobbade. Det var det ena. Det andra är att det är omtvistat huruvida det var ett självmord eller inte. Enligt den här killens kamrater så handlade det om överdos. Aschbergs fräcka lögner avslöjas när vi ringer avlidne 21-åringens pappa, Roland Ekstrand, för att få en kommentar kring Aschberg som var ägare till produktionsbolaget Strix. Produktionsbolaget Strix blev fällda i granskningsnämnden för detta inslag. Men Aschberg anser sig inte ha något som helst ansvar för självmordshetsningen av den förståndshandikappade 21-åringen Martin. Så kan man inte säga. Han var ju en utav, det var ju han, vad heter han där regissören nu, den andra som också var inblandad. Virup eller? Ja, precis. Virup, ja. Det stämmer. Men jag tror att Virup, han fick väl problem senare då med just det här, att han har blivit fälld av granskningsnämnden. Aschberg offrade alltså regissören Lasse Virup, trots att han själv var ansvarig. Han kan ju gå, i det här fallet, man brukar säga att man går över lik för att få framgång. I det här, det var både billigt och konkret talat i det här fallet. Mm. Utan det var en väldigt häftig historia som han då och Virup höll på med. Och det är klart han kan säga det, nej men jag hade liksom inget inflytande över det där. Men det kommer han inte ifrån. Pappa Roland Ekstrand menar att Aschberg ljuger när han påstår att hans avlidne son skulle tagit en överdos. Helt frikopplat från Strix uthängning. Och just det här att man hänger ut människor som inte har förmågan att försvara sig. Det är det värsta jag vet. Detta är bara ett av alla de mystiska dödsfall som omgärdat vålds- och dödsromantiken Robert Aschberg. Ett annat mystiskt fall är medborgarjournalisten Bashir Rabanis plötsliga död. Trots att han inte var äldre än dryga 30 år. Din fru hotade Bashir Rabani när han var hemma hos er. Två veckor senare hittades han död. Jo. Nej, men det är ju blaj. Och du, ta reda på lite fakta i det fallet. Jag känner till hur det dödsfallet gick till. Och det tänker jag av pietetsskäl inte berätta för dig. Men okej, hur kan du veta det? Hur kan du veta det? Jag har sagt polisen, de lämnar inte ut nu. Robert Aschberg har alltså kontakter inom polisen och har fått hemlig information om ett dödsfall som han själv påstår sig inte ha något som helst att göra med. Hej, hej. Vi söker appar. Varför då? Vi ska vara farliga för dig. Bashir Rabani går hem till Robert Aschberg som skickar fram sin fru Lotta. Innan hon smäller igen dörren i ansiktet på Bashir Rabani hör man hur Lotta Aschberg hotar Bashir Rabani med orden: det här kommer du få stå för. Det blir något av det sista som Bashir Rabani hör i sitt liv. Som av ett mystiskt sammanträffande
dör nämligen Bishir Rabbani i en påstådd hjärtattack bara några dagar efter detta hot från Lotta Aschberg. Jag har inte det att göra. Kan du ta ut honom hit då? Va? Vi ska bara prata med honom. Det här kommer jag att få oss på för. Roberts fru, Lotta Aschberg, har nu fått kalla fötter och efter detta begärt bodelning från sin hänsynslöse, knarksmugglande och könsordsskrikande husbonde. Bodelningen är ofta ett tecken på skilsmässa. Paret Aschberg bråkar om allt möjligt, vilket kanske inte är så konstigt med tanke på att Robban knarkade hela sin ungdom samt att han på senare tid har, enligt egen utsago, citat, krökat varenda kväll, slut citat. Men du, nu måste jag fråga dig. Jag tror inte vi kommer längre nu. Varför har du och din fru gjort bodelning? Jag tror inte vi kommer längre i det här samtalet. En annan person i Aschbergs närhet som också, precis som Bishir Rabbani, dör i en mystisk hjärtattack i unga år är den då knappt 50-årige Stig Larsson. Stig Larsson dog under mystiska omständigheter på jobbet strax efter att han testamenterat stora delar av vinsten från millenniumböckerna till Robert Aschbergs organisation Expo. Som av ännu en märklig slump går det bara några timmar mellan Stig Larssons förmenta hjärtattack och Solvallakungens påstådda självmord. Sen påstås det då att han begick självmord i skogen, trots att alla... Det är inte något som påstås. Ja. Det är något som polisen har berättat för mig. Ja, alla hans kompisar påstår att det är helt omöjligt. Att det är omöjligt att han skulle begå självmord. Står det i rätterna? Jag kan läsa innantill om du vill. Nej, men det gör de inte alls. Ja. Du känner inte många av hans kompisar, men det gjorde jag på den tiden. Ja. Men du, det här är inte en intervju med mig. Ja. Därför att du kan få de svaren om vi träffas. Närstående som Expressen har talat med är övertygade om att Tore Ferdinand Pettersson mördat. Han skulle aldrig klara av att skjuta sig själv. Hur pressad han än var. Då får jag bara fråga dig. Vem tror du kan ha haft motiv att mörda Tore Ferdinand Pettersson? Det har jag ingen aning om. Men polisen som utredde detta anser att det var ett självmord. De la ner fallet. Vi har alltså ännu ett mystiskt självmord med koppling till Robert Aschbergs så kallade affärer. Det är tydligt att en förr så sturske Aschberg är märkbart nervös över frågan. Modernus. Ja, hejsan, är det Per-Erik? Ja. En av Solvallakungens närmsta vänner, Per-Erik Modenius, berättar att Robert även ljuger om att han skulle känt Solvallakungens vänner. Nej, han kände oss inte. Per-Erik Modenius bekräftar att det som Tores andra vänner sagt till Expressen är sant. Tror du att Tore tog självmord? Nej. Du tror att han blev skjuten? Ja. Men det som jag inte förstår, det är varför han då har skrivit ett brev. Om det nu är sant att han har gjort det. Och det mystiska med brevet är ju att det verkar ha försvunnit och sen är en kopia. Och sen, visst, han kan ju bli tvingad att skriva ett brev också. Kan ha varit så, ja. Jag tror inte ett ögonblick på att han har skjutit sig själv. Av den anledningen att han var så feg. Det är en av de fegaste människor jag träffat. Så. Bredvid Solvallakungens lik hittas ett avskedsbrev som är ställt till Solvallakungens änka. Hon får dock aldrig se detta brev eftersom originalbrevet försvunnit hos polisen. Det finns dock en fotostatkopia på brevet. Ja, Anita. Vi ringer Solvallakungens änka Anita. Tack vare hennes hjälpsamhet får Feministinspektionen tillgång till hela utredningen, inklusive den kopia på avskedsbrevet som var med i utredningen. Anita, älskling, tack för de ljuva åren.
lycka för dig och alla barn och vänner, din Fredrik Tore. Robert Aschberg går i samband med dödsfallet ut i hans egen tidning Aftonbladet och säger så här, citat: "Jag har fått delar av brevet uppläst för mig. Solvallakungen skriver att han inte haft tid att tacka mig", säger Robert Aschberg. Slutcitat. Feministinspektionen kan konstatera att detta är fake news i ordets rätta bemärkelse. Antingen har polisen som läst upp brevet för Robert ljugit eller, vilket är mer troligt, har Robert Aschberg själv ljugit. Robert skyller själv på dåligt minne. Men jag kommer inte ihåg, alltså har jag sagt det där i tidningen så är det ju så, men jag kommer inte ihåg. Alltså de var uppe, de hade ett samtal, det kanske satt 10 minuter, en kvart, sen var det ingen mer. Nej, det är ju jättemärkligt att de ljuger om vad som står i brevet. Alltså, för att jag sitter med brevet framför mig här och det står ju ingenting sånt. Nej. När Solvallakungen är död är Robert Aschberg med och sätter dödsboet i konkurs. Solvallakungens änka, Anita Pettersson, berättar att trots äktenskapsförord och att hon var skuldfri så skrapade konkursförvaltaren på uppdrag av Robert Aschberg i strid med lagen rent hus i hennes hem. Man tog, trots den sörjande kvinnans starka protester, alla ägodelar och sålde dem. Även änkans tillhörigheter. Man gav sig till och med på vigselringarna för att krama ut så mycket pengar som möjligt. Hur mycket pengar kan det ha rört sig om det som de sålde det ungefär? Det vet jag inte, för det var ju lite äkta mattor och lite möbler och så. Och till och med var han så oförskämd så han ville ha vigselringen. Det absolut värsta av allt framkommer under tiden som vi gör detta program. En person som av integritetsskäl vill vara anonym, men som tagit hand om Tore Solvallakungen Petterssons lik, hör av sig till Feministinspektionen och berättar att liket bar tydliga spår efter att någon ryckt ut tandguldet med tång. Kanske har det smälts ned, stämplats om och finansierat någon extrem verksamhet. Änkan Anita Pettersson gör oss även uppmärksamma på en annan detalj angående Robert Aschberg. Men det här med alla checkar och allt det här, det är ju inte så att han har fått 19 miljoner av Aschberg. Det är ju 100 på att han inte har fått. Alltså förstår du vad jag menar? I pengar. Ja, det är det jag tänker på. För att 19 miljoner, och visst kunde han hålla dig utanför mycket. Men jo. De summorna borde ju du ha märkt av. Absolut, absolut. Även Solvallakungens vän Per-Erik Modenius, som känt Tore sedan 1975 och som dementerade lögnen med att Robert Aschberg skulle känt Tores vänner, är inne på samma spår. Var inte Aschberg med på ett hörn där? Nej. Aschberg kom in ganska sent i bilden och för mycket kort tid så blev han av med de här pengarna. Men jag är ju inte helt övertygad om att han har blivit av med 19 miljoner. Nej. Jag tror inte att Robban är så dum. Nej, det är ju det som känns lite konstigt, att han skulle lämna ifrån sig 19 miljoner för ett... Robert Aschberg påstår alltså att han betalat 19,2 miljoner till Solvallakungen för ett kommande skop. Kanske försökte Aschberg köra en rövare, eftersom ingen kunde kontrollera summan efter Tore Solvallakungens död. Robert Aschberg försökte nämligen i sann salongsbolshevikisk anda att dra av dessa påstådda 19,2 miljoner på deklarationen och därmed slippa betala skatt. Länsrätten och Skatteverket bemödar sig inte ens med att ta upp det oseriösa förslaget, vilket stärker änkan och nära vännens misstankar om att Aschberg bluffat. Solvallakungen blåste dig på 19 miljoner. Sen påstås det då att han begick självmord i skogen, trots att alla... Det är inte något som påstås. Ja. Det är något som polisen har berättat för mig. Om nu Solvallakungen mördades, som vännen Per-Erik tror, varför skulle då någon herre som blivit blåst på pengar i så fall göra det? Då får han ju aldrig tillbaka sina pengar.
Frågan är dock varför Robert Aschberg skrattar när vi frågar om de cirka 19 miljonerna. Är det inte jobbigt att bli blåst på 19,2 miljoner? Antingen skrattar Robert för att han inte blev blåst, eller så vet han något annat som han inte vill avslöja. Du som lyssnar får dra dina egna slutsatser. Solvallakungen blåste dig på 19 miljoner. Sen påstås det då att han begick självmord i skogen. Robert Aschbergs liv har varit en stor framgång hittills. Farfar Olof blev miljardär och slapp det straff han borde fått. Robbans föräldrar sitter idag på Rivieran och lyxar i solen. Och Robban själv har kunnat göra precis vad han har velat. Den gubbsjuke snuskvitsförfattaren har, förutom alla de saker vi redan hört, bland annat kunnat finansiera en av USA utpekad terrorist och smugglat så kallade flyktingar i Medelhavet utan att någon vågat granska. Kan Robert Aschberg dessutom ha något finger med i alla de mystiska dödsfall som lämpligt nog skett kring honom? Till exempel Bishir Abani, Stig Larsson och Solvallakungen. Ingen har vågat gå till botten med detta. Robert Aschberg har i varje fall inga problem att umgås med mördare. Hans bästa kompis heter Chuck Wallner. DN-journalisten blev för några år sedan uppringd av medborgarjournalisten Arg Norrlänning. Chuck Wallner. Ja, tjena, jag heter Janne. Du, jag har en fråga att ställa till dig. Ja. Hur känns det att mörda Magnus Nordmark och slipa ett straff? Hur känns det? Du har ju inte ringt fel nu. Va? Är inte du Schackelis Wallner? Du kan väl inte tro all skit du läst på nätet? Ja, det har du gjort det. Du är en vänsterextremist själv. Jag tror vi har snackat färdigt nu. Ja, har du det? Det ska ju se in i fängelse. En av Robert Aschbergs närmaste allierade i början av den vänsterextrema stiftelsen Expos barndom var Tobias Hübinette. Hübinette är dömd för skadegörelse, sabotage, grov uppvigling, ofredande och förtal. Han har skrutit om att ha misshandlat små barn och pensionärer. Han är dömd för att ha tänt eld på sitt ex-lägenhet. Och inte helt oväntat, skrutit vitt och brett om att han varit misstänkt för mord. Hans mest kända citat är: låt det vita västerlandet gå under i blod och lidande. Ja, det är Johan Andersson. Ja, okay. Vi ringer Tobias Hübinette. Robert Aschberg har i sina försök att putsa Expos fasad försökt distansera sig från Tobias Hübinette, som var som mest brottsaktiv när Expo startade. Kanske har det även andra hemligheter ihop som gör att det måste hålla visst avstånd i offentligheten. När vi frågar Hübinette om programmet Trolljägarna kryper dock sanningen fram. Jag vet inte, men du har säkert förstått att jag tackade ju nej till mitt deltagande också. Någon som jobbar på programmet undrade väl om jag ville vara med, men jag sa nej då. Robert Aschbergs program, som säger sig exponera hot och hat, har alltså bakom kulisserna erbjudit Hübinette att ingå i deras så kallade trolljägare. Med tanke på Aschbergs tidigare hyllande av historiens värsta massmördare, hans nuvarande bekantskapskrets och hans upprepade lögner, får han kanske leva med att många misstänker att han kan ha något att göra med Solvallakungen Stig Larsson och Bishir Abanis mycket märkliga dödsfall. Välkommen till Aftonbladet växel. Ja, hejsan. Robert Aschberg söker jag. Han finns inte tillgänglig på telefon. Okej, när kan man ringa tillbaka då? Det kan jag inte se, så jag har bara hänvisning i växeln här att han inte tar samtal. Så det är i sådana fall e-mail. Det tog ett tag, men sanningen har börjat hinna ikapp Robert Aschberg. Efter dessa avslöjanden hukar han sig. Han vägrar svara i telefon. Till och med Feministinspektionens Jenny Eriksson blir nobbad. Precis som alla andra journalister hänvisar han nu till mejlkorgen. Stå upp även du för medborgarjournalistiken och donera ett bidrag till Feministinspektionen.